Alltså det här är ju hur stort som helst för mig. Och även om jag verkligen hatade Colorado när jag växte upp liksom. Hatade Colorado? Vadå då? Ja, men jag höll på Dallas. Jag höll på Modano och Dallas. Alltså stenhårt. Och sen om Dallas åkte ut så höll jag på Detroit. Det var väl era största rivaler.